Jag är ordning, ordning. Tack, Dave. Hallå. Det är hela lätt. Den är gärna sig rädd, är det? Pari. Accident har jag. Pari, kom med. Kom med. Råk, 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 gaddi, råk, gaddi, råk. Kamma, kamma. Hej, jag är ordning, ordning. Tack, Dave. Hallå. Det är hela lätt. Den är gärna sig rädd, är det? Pari. Accident har jag. Pari, kom med. Kom med. Råk, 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 gaddi, råk, gaddi, råk. Kamma, kamma. Jag är ordning, ordning. Tack, Dave. Hallå. Det är hela lätt. Den är gärna sig rädd, är det? Pari. Accident har jag. Pari, kom med. Kom med. Råk, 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 gaddi, råk, gaddi, råk. Kamma, kamma. Jag är ordning, ordning. Tack, Dave. Hallå. Det är hela lätt. Den är gärna sig rädd, är det? Pari. Accident har jag. Pari, kom med.